Den som frågar. Ja. Och vittnesrapp med Annika Lövgren, det är då advokat Amanda Ike som börjar fråga. Ja, tack. Jo, vi har förstått här i målet att du var mäklare när Aki Pasila och Johanna Müller sålde sitt hus. Stämmer det? Ja, det stämmer. Ja. Ja, det stämmer. Skulle du då kunna berätta när det var och vilka kontakter du hade med dem? Nu har jag inga datum och så med mig, men det har jag lämnat tidigare. Så det kan jag inte säga nu. Men det började med att jag fick ett mejl från Aki och Johanna att de ville sälja sitt hus. Och så var jag i huset och träffade Johanna där. Då var inte Aki med. Så kollade vi runt och så, och sen så bestämde hon att vi skulle köra igång. Och då skrev Johanna på plats och sen skrev Aki på vid ett senare tillfälle. Och så startade vi med försäljningen. Ja, och hur många gånger träffade du dem tillsammans? Det var inte så många gånger. Nej. Oftast så var de separerade. Det var vid någon visning som jag vet att de var ute och gick med barnvagnen tillsammans och så. Mm. Och hur många gånger träffade du dem var och en då, totalt sett? Jag har inget antal på det, men det var väldigt många visningar på huset. Mm. Så att det var ganska många gånger. Men det var inte så många gånger jag träffade Aki. Det var mer Johanna jag hade kontakt med och så. Sen om det var några speciella frågor om huset, då hänvisade oftast Johanna till Aki, så då frågade jag honom. Mm. Och kan du uppskatta ungefär hur många gånger du träffade Aki? Vad kan det vara? 5 kanske. Mm. Och hur upplevde du honom? Väldigt... Han var en väldigt speciell person. Väldigt svår att få fingrarna på, eller vad ska man säga. Han, det var flera gånger som han inte hade koll på läget. Och han visste inte om att det skulle vara visning och sådana saker. Och, han uppträdde som att han var påverkad utav någonting vid flera tillfällen utav de här gångerna jag träffade honom. Och påverkad av vad då för någonting, tänkte du? Det vet jag inte, men vid tillträdet som vi skulle ha till huset, då hade han hört av sig och sa att vi inte kunde ha tillträdet för att han hade varit på resa och han hade skadat armen på något sätt, så han var på sjukhus. Och då sa han... Nej, jag tror inte han sa inte det, men jag märkte ju på honom att han var påverkad utav någonting. Mm. Jag vet inte om det var något smärtstillande på grund av hans arm där eller något annat, men ja. Och jag tänkte ju att det var liksom att han var påverkad av kanske några droger eller någonting, det är inget jag vet. Nej, och vid de andra tillfällena då? Ja, Jag träffade inte honom så jättemånga gånger, men när du sa det, är här... det är så länge sedan också, men jag träffade honom hemma i huset någon gång också. Jag har en bild av honom som att han var lite obehaglig och det var svårt att liksom få grepp om honom. Sen var det alltid väldigt mycket vinflaskor i huset och... Ja, jag fick liksom uppfattningen om att det fanns något problem med sådana saker. Mm. För du sa här att du upplevde honom, att han uppträdde som att han var påverkad av något flera gånger. Och det var det jag funderade på, de andra tillfällena som du upplevde honom som påverkad av någonting. Ja. Jag funderar på om jag kommer på något. Mm. Jag har inget exempel jag kan ta upp just nu i alla fall. Mm. Det var speciellt där vid tillträdet som han pratade jättelångsamt och rörde sig långsamt. Och, han var påverkad av någonting i alla fall. Och
De gångerna som du träffade dem tillsammans, hur uppfattade du att de var mot varandra? De hade ju aldrig sagt till mig att de skulle gå isär eller så. Men man märkte att det var slitningar eller vad man ska säga. Alltså jag fick uppfattningen om att Johanna, att hon tyckte det var, kändes obehagligt i situationen med honom. Att han liksom var dominant på något sätt eller ja. Men jag har inga speciella exempel på det, men det är bara som jag upplevde situationen då. Ibland kan man känna liksom hur folk är mot varandra och ja. Så här tongångar och sådär. Men det var ju som sagt inte så många gånger jag träffade dem tillsammans. Och kan du utveckla det genom mer? Att hon tyckte det var obehagligt? Det var ju mer sms mellan de två. Och så kunde jag få en information från den ena. Och när jag då kollade det med den andra så stämde inte det. Eller så fick jag annan information där. Och man märkte att kontakten mellan de båda inte var klockren liksom. Nej, jag tänkte där när du sa att Johanna tyckte att det var obehagligt i situationen med Aki. Hur, om du kan beskriva det på något mer sätt? Ja, så jag frågade ju dem om det här med... Det var ju skulder på huset och så. Jag tror Johanna berättade någonting. Jag kommer inte riktigt ihåg det här. Men jag vet att det fanns några ekonomiska bekymmer. Det var ju också om det här med spabadet i huset och så. Johanna nämnde ju att Aki var skyldig henne pengar och så. Mm. Och det verkar som att... Ja, men man fick uppfattningen om att han kanske... Han var skyldig henne pengar och... Ja, jag vet inte riktigt. Går du att säga något? Har du någon uppfattning? Jag såg tusen. Ja. Har du någon uppfattning om hur Aki var i sättet mot Johanna? Det är jättesvårt att säga. Mm. Jag träffar dem för lite för det. Ja, jag tänkte någonting om sinnesstämningen, om man var glad eller neutral eller arg. Ja, men jag tyckte båda två var så där att ibland så var de jätteglada och så kunde det väldigt snabbt vända. Och båda två var ju lite så. Så att det man känner liksom inte att man kom dem nära på det sättet. När jag frågar, för du har uttryckt dig när du pratade med polisen i höstas. Mm. Då finns det ett förhör med dig. Det finns intaget på flera ställen, men jag har ett på sidan 275. Tror jag det står i. Eller 73. 75 ska det nog vara. Att du uppfattade det som att Aki ofta var arg på Johanna. Är det något som du minns idag? Jag funderar på vad jag har tänkt på. Ja, du beskriver ju det här som du säger om pengarna, att de var... Ja, men man märkte att de var ju, alltså, de var ju inte liksom vänner. Jag tyckte det var konstigt sen ibland då, men då som den här gången när de gick på promenaden då under visningen. Tänkte jag, då kanske det är bättre då, men... Nej, det verkar som de hade en jättekonstig relation och ja. Jag uppfattade det som att hon tyckte han var obehaglig, men jag är svårt att säga på vilket sätt. Mm. Och jag tyckte också han var det, men det var ju också för det här med att han var påverkad av någonting som jag uppfattade. Men ja, båda två var också att de betedde sig lite oberäkneligt, om man säger. Mm. Ja, du har i samma förhör så har du också sagt att du fick uppfattningen att Johanna var rädd för Aki. Är det så du menar nu med obehaglig eller hur? Ja, jag menar nog mer obehaglig. Alltså, okay. Men det var en obehagssituation för säkert för båda, men det var ju mer Johanna jag hade kontakt med. Så jag har svårt att svara på hur jag uppfattade hur han upplevde det. Mm. Ja, nej, nu var det ju att du uppfattade att Johanna var rädd för Aki. Ja. Är det något du minns att du har sagt? Ja,
jag vet inte om jag uttrycker mig rätt, men, ja, men mera så här, ja, men obehagligt och så. Det var också väldigt länge sedan, så att det är svårt att säga exakt. Det är så himla många försäljningar varje år och så. Så att, men jag minns ju dem speciellt. Mm. För att de var speciella mot varandra och det var en speciell försäljning och så. Okej. Ja, tack. Åklar någon fråga? Ja, tack. Varför skulle de sälja huset? Jag kommer inte ihåg vad de sa att anledningen var faktiskt. Nej, tänkte jag inte om hon gav någon anledning. Men tänkte du någonting själv? Jag förutsatte ju att det var separation. Mm. Att det var därför. Speciellt med tanke på hur de var mot varandra och så. Ja. Du, hur bestämdes utgångspriset? Eller var det någon diskussion kring det? Ja, jag pratade med Johanna då. När jag var på plats. Och jag gör ju alltid en värdering utav fastigheten. Och sen så ligger det... När man sätter utgångspriset måste man även ta in i beaktning vad säljaren kan tänka sig att släppa huset för. Och där hade Johanna en ganska så klar idé om vad de önskade som utgångspris. Och då körde vi på det. Det var lite högre än vad jag hade önskat i utgångspris. Men i och med att det var där de hade sina förväntningar och vad de minst kunde tänka sig att släppa det för så... Mm. I alla fall i det läget. Så då bestämdes det. Och hur gick det då? Var det någon som nappade på det här på en gång och köpte huset? Eller hur gick det? Nej, det tog väldigt lång tid. Det var väldigt många visningar. Mm. Och tror du det beror på utgångspriset eller beror det på någonting annat? Som huvudregel så beror det oftast på utgångspriset om det inte blir sålt på en gång. Mm. Och jag tror att det berodde på det även här. Och sen... Lades det något bud där som var speciellt på något sätt? Ja, det var ju en person som kontaktade mig som ville lägga ett bud på huset. Mm. Jag hade inte haft honom på visning. Så då frågade jag honom om jag kunde få en privat visning till honom innan han la budet. Men han sa att han hade varit på visning vid föregående tillfälle när Johanna och Aki köpte huset. Och att han var fullt införstådd med hur huset såg ut och så. Och kände sig trygg i att lämna bud trots att han inte hade varit på visningen. Det avrådde vi alltid ifrån, men han ville göra det i alla fall. Och sen så frågade jag honom om finansiering och så och det var klart. Och då ville han lägga ett bud då. Det låg ju en liten stund och jag rådde Johanna och Aki till att... ta det budet för jag tyckte att det var ett bra bud på huset. Och till slut så gick ju de med på det. Det tog några dagar eller om det var en vecka eller så. Då så stod inte han fast vid det budet. Vad tänkte du om det här budet? Jag hade mina aningar att han inte... jag tyckte inte att det kändes seriöst eftersom att han inte... hade varit på visning och så. Men han insisterade på att han var seriös spekulant och ville lägga det här budet. Och hade finansieringen klar. Kommer du ihåg vad han hette? Ja, Tobias Lund eller Lind. Mm. Eftersom att jag hade en sån känsla av honom eftersom han inte ville komma på visning och så tog jag ju även hans personnummer. Nu hade jag uppskrivet. Jag vet att jag lämnade det till polisen någon gång. Mm. Kommer du ihåg hur du uttryckte det till polisen kring det här budet? Vad tänker du på då? Alltså, vad du sa då om det här, vad du misstänkte om det här budet? Att det kändes inte seriöst. Och nej, så. Du sa här att du misstänkte att han la budet för säljarnas räkning för att få igång ett intresse i fastigheten. Ja, precis. Det var så du kände? Ja, precis. Mm. Det är därför jag också stämde av flera gånger och extra kollade med honom att han var beredd att skriva kontrakt utifall att han skulle få en accept ifrån säljaren. Och det sa ju han att han var beredd att göra.
Nu har du fått beskriva hur Aki är som person, men alltså, hur uppfattar du Johanna? Väldigt olika kan man säga. Antingen väldigt glad och lättsam och sådär. Eller men så kunde hon svänga väldigt lätt i humöret. Så. Mm. Något mer? Ja, alltså trevlig och så. Snabb i besluten. Mm. Du har... lite rörig kanske. Lite rörig och så, ja. Du har i samma polisförhör som vi pratade om tidigare här på sidan 361, mitt på stycket, eller mitt på sidan där, så står det så här: Löfgren säger att hon upplevde Johanna som manipulativ. Hon kunde vara hur trevlig som helst, men när hon gick henne emot så vände hon. Mm, precis. Du håller med, hon var manipulativ också, när hon gick henne emot så, så var hon inte trevlig längre. Det är hon var alltid väldigt trevlig och tillmötesgående och så, men man... Det blev, alltså om det gick henne emot så, så vände hon ganska snabbt. Och, ja, det är den uppfattningen som jag fick. Mm. Och sista frågan här, hur fördelades pengarna som man fick in på den här fastigheten? Till bådas konton. Mm. Och då var det en fördelning som... de hade kommit överens om. Och nu har jag inga exakta summor med mig här. Men jag tror att ni har fått det sen tidigare. Mm. Vem fick mest? Johanna fick mer än Aki. De hade nog skulder sinsemellan som de ville reglera där. Och var det här på bådas initiativ eller var det på Johannas initiativ? Jag stämde av med båda två att de ville ha det på det här sättet. Mm. Var de lika villiga till den här fördelningen? Alltså, jag uppfattar det som att båda två ville ha alla pengar. Och så kan det ju vara i en separation. Men då är jag extra noga med också att kolla med båda parterna så att... båda är överens om den fördelning som blir. Då läser jag 362 så sa du så här. Det kanske är samma sak möjligen. Men, hon fick uppfattningen att Acke höll med om att han var skyldig pengarna i pappret. Men att han inte ville att det skulle betalas vid försäljningen även om han medgav det. Mm. Ja, det stämmer. Det stämmer med din minnesbild. Ja, okay. Då har jag inga fler frågor, tack. Jag har en ytterligare bara, tack. Mm. Tänker, minns du om det var tal om att flytta inom Eskilstuna eller till någon annan stad? Jag vet att Johanna tittade på andra boenden, men det var mer för att öppna och för ensamkommande barn. Mm. Så inte en flytt för familjen som du känner till, vad man tänkte? Nej. Det var med Johanna som frågade mig om det här och sen, jag tror hon tittade på då på ställen utanför Eskilstuna och så också. Minns du var någonstans i Sverige? Nej, det kommer jag inte ihåg. Men kan det jag vet att det var något hon tittade på. Kan det vara i västkusten? Det vet jag inte. Nej, okej. Okay, ja, tack. Om man hade inga frågor. Så stänger vi av inspelningen.